Ja, kära alla, det är ju fantastiskt hedrande att jag får stå här och tala. Och dessutom att vädret är som det är. Det tror jag är, gläder oss allihop. Vilken kväll vi har fått. Det är skönt när de som bedömer väder har något lite grann fel till det bättre. Hörrni, jag tänker ibland på hur vi presenterar oss när vi ska säga något informativt om oss själva. Först säger vi naturligtvis vårt namn, och oftast är det bara förnamnet numera som vi säger, vilket får mig att bli en aning frustrerad. För ska jag sedan berätta hemma om vem jag har mött och så räcker det sällan med Anders eller Lisa eller Peter, utan även efternamn behövs i regel. Men förutom detta med namn så säger vi ofta vad vi gör. Särskilt om vi ska presentera oss inför en stor grupp. Då kanske det blir ungefär så här. Hej, jag heter Kalle och arbetar som tandläkare. Själv skulle jag kanske presentera mig och säga. Hej, jag heter Åke Bonnier och arbetar som biskop i Skara stift. Då har jag sagt vad jag heter och vad jag arbetar med. Ja, just då det gäller biskopar är vi dessutom vigda till vårt biskopsuppdrag. Vilket innebär att vi vigs till att vara biskop i Svenska kyrkan. Och sen har vi så att säga vår huvudsakliga placering i ett stift. Och i mitt fall naturligtvis i det bästa stiftet och det absolut äldsta stiftet. Men tänk om jag skulle presentera mig så här istället. Hej allihop, jag heter Åke Bonnier och jag älskar våren. Om ni inte visste att jag ska hålla talet till våren denna Valborg skulle ni säkert börja skruva lite på er och undra vart det hela ska ta vägen. För plötsligt hade jag ju presenterat mig på ett annat plan än det vedertagna. Jag älskar våren. Det säger något om mitt eget inre. Men kanske skulle ni efter en stund instämma i kärleken till denna årstid. Och det är så. Jag älskar våren trots att jag är pollenallergiker. Jag älskar våren trots hösnuvan med nysningar och klåda i de rinnande ögonen. Jag älskar våren därför att naturen är så vacker. Det är som om skapelsen ropar ut att köldens och isens tid är förbi. Att det helgråa är över för denna gång. Det är som om våren ropar ut tanken på förnyelsens möjlighet. Visst är våren underbar. Vi talar om och får uppleva våren ur så många olika perspektiv. Vårblommor, vårknoppar på träden, vårljuset, vårkänslor. Oh, jag älskar våren. Jag älskar våren därför att den talar om gemenskap i mångfald. Det vackra med våren är alla olika blommor, alla olika träd. Alla olika skiftningar av olika slag. Om alla blommor vore lika, vore våren inte lika vacker. Om alla träd såg likadana ut, skulle det inte vara lika fantastiskt. Våren vittnar om mångfalden. Hela skapelsen vittnar om mångfaldens rikedom. Jag älskar våren därför att den förkunnar mångfaldens budskap. Våren talar om att lika och olika är vackra tillsammans. Och vi som människor, vi får tillhöra vårfolket. Vårfolket, det är ett folk där man har många olika ursprung. Där vi ser olika ut, kommer från olika traditioner. Bidrar med våra olika traditioner och kulturer. I vårt Sverige idag finns det nynazistiska och antisemitiska krafter som vill stoppa mångfalden, som vill begränsa mångfalden och som talar om svenskarna och menar de etniskt födda i Sveriges land.
Imorgon kommer dessa krafter att demonstrera. Inte här i Skara, men på andra håll. De krafterna är vårens motståndare. Men vi som tillhör vårfolket vill inte låta oss tystas. Vi som tillhör vårfolket får stå upp som systrar och bröder för ett vårens Sverige. Ett Sverige där etnicitet, kultur, religion och sexuell identitet får präglas av den goda mångfalden. Där vi ser varandra och identifierar varandra som hen vill bli identifierad och sedd. Vårfolket vill naturligtvis vara med och bidra till det goda Sverige. Det mångkulturella, det multietniska, där många olika bakgrunder och identiteter och övertygelser får bidra till den rikedom som måste få prägla vårt land. En rikedom som aldrig får skada någon annan eller den egna individen. Jag älskar våren därför att det är de många blommornas tid. Det är de många möjligheternas sammanhang. Jag älskar våren därför att den påminner om skaparen som bryter igenom och visar på hoppet, på möjligheten, på tillförsikten. Ja, djupast sett på den kärlek som inte ser begränsningar som exkluderar, utan som visar på den kärlek och omsorg som inkluderar. En kärlek som vittnar om enhet i mångfald. Kära alla, låt oss stå upp för våren. Låt oss tala tydligt om och med kraft verka för ett samhälle, oavsett var, där våren får sätta sin prägel. Det kommer att värma. Det kommer att ge kraft, ge hopp och mod. Det kommer att hjälpa oss att leva som människor i ordets allra djupaste bemärkelse. Jag heter Åke Bonnier och jag älskar våren. Tack. Gud har framma väckes vid din ljusning. Nu runden sköt och gurblå stoppa stiga dig till mig. Glada hoppet rå. Nu runden sköt och gurblå stiga dig till mig, till vänligt nära offer, nära offer. Låt det sakta, dessa ryska, dessa fläska dansen till din ära mun, till din nära satten på våra silverbänkar. Låt det sakta, dessa ryska, sköna maj, välkommen, våra likars vän. Känslas gula flamma, väckes vid din ljusning. Jord och skyar stamma, kärlek och förtjusning. Sorg och skyar för vintern, glädje ler ut vården. Sköna maj, välkommen till vår bygd igen. Sköna maj, välkommen, våra likars vän. Känslans gud.
nästa gula flamma väcktes vid din ljus i. Hör med tacksam tung.